Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyan, Exentus biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Nora, förra helgen så mötte vi AIK och SDE. Först en klar seger mot AIK och sen är det en liten tuffare match mot SDE. Hur har ni pratat igenom de matcherna? Ja, men precis. Vi var väldigt effektiva mot AIK. Vi lyckades göra 7 mål och hade bara 21 skott på mål, så det var ju skönt. Men sen på söndagsmatchen, alltså, vi var lite lata tycker jag, och vi fuskade lite för mycket och gjorde svårt spelet för oss liksom själva. Så, men alltså, till slut lyckades vi ta 2 poäng, så det var viktigt. Vad säger du om moralen att ni ändå hittar en väg in i matchen och kniper 2 poäng? Ja, men jag tycker att det är en av våra starkaste sidor att hitta vägen oavsett och att vinna matcher. Och ibland är det lite tuffare dagar och ibland går det lite lättare, men ändå att prata tillsammans och hitta väg och vinna matcher. Och nu sista omgången innan juluppehållet. Göteborg och HV71, hur ser ni fram emot de matcherna? Jag tror själv att det kommer bli 2 olika matchbilder. Jag hoppas på att vi får spela mycket offensivspel på lördagmatchen mot Göteborg. Och sen blir det lite tajtare matcher på söndag. Men jag hoppas att vi kommer tillbaka 6 poäng. Och hur känns formen för egen del? Poängen fortsätter trilla in för dig? Ja, men jag tycker det känns bra. Jag tycker att jag har ändå lyckats spela liksom min nivå den här säsongen. Såklart har det varit lite upp och ner ibland, men ändå kunnat hålla min nivån upp hela tiden och också göra lite poäng och hjälpa laget så bra som möjligt. Efter den här sista omgången väntar också lite landslagsuppdrag och du får komma hem och träffa familj och vänner och sådär. Hur ska det bli? Nej, men det blir jätteroligt först och främst att spela lite matcher med landslaget och se alla lagkamrater där. Men sen alltså, jag ser fram emot också spendera lite tid med familjen också. Så det blir jättemysigt.